Hey son, hvað er það þinn? Bókvæmt. Já, það er Kevin hér og ég er på med min mask som jag hade på i förra avsnittet också och nu stör ljuset jättemycket. Hur som helst, jag har den här militärhammaren med massa olika saker. Min favorit. Kniven. Den där till och med. Ja. Skåfingen. Det är inte så lätt för att man kan enkelt skära sig. Jag gjorde det en gång. Det är skitont. Nej, som helst. Då. Jag älskar era videos och så. Men. Ja. Så idag så kommer jag att prata lite. Med er på grund av att. på grund av att. Jag kommer göra så här. Att jag kommer kolla sen om ungefär. Jag kommer kolla om 3 dagar efter jag lagt upp den här videon. Kommer kommentarer eller om ni vill det eller inte. Och ja, så vill ni det skriver ni hashtag I want eller hashtag jag vill. Vill ni inte det skriver man bara nej eller något annat sånt, jag vet inte. men då jag kommer och prata mer om saker, visa saker, göra challenges, det kommer jag ändå, men det kommer jag göra om 3 dagar. Alla de sakerna kommer jag göra om 3 dagar. Och om ni har några idéer om vad, skriver ni också. Nu, om det blir det eller inte, det får vi se. För vill väldigt många det, kommer det bli det. Blir det lika, kommer det bli det. Blir det inte så många som vill det, då kommer det inte bli det. jag kommer också göra väldigt mycket spel och sånt på den här kanalen. För det är det jag egentligen vill göra. Så vi får se hur det blir eftersom att min datakamera funkar knappt alls. Så jag kommer förmodligen behöva filma med hjälp av mobilen. Och då måste jag hitta ett bra ställning för det också. Hur som helst. jag tror att det här blir bra för tillfället. Jag är inte säker. Men jag tror nog det. Så jag kanske spelar upp lite musik om till jag spelar. Om ni vill att jag ska spela något skräckspel eller sånt kan ni förmodligen glömma det. Hur som helst, det här får vara allting för den här videon. Och hej då!